Jag heter som sagt Teresa och jag kommer ha med mig lite då och då Lars Nerback. Det är nämligen så att jag kommer prata om det här projektet, men det är Lars som har varit huvuddesigner. Så han kommer lite så här sticka in lite saker. Det är jag som har varit spelledare. Den här föreläsningen kommer gå till så att först kommer jag berätta lite kort vad liveverkstaden är och vad vi håller på med, så ni har lite kontext. Jag kommer berätta mycket kort hur ett vanligt, så här, vårt typiska projekt skulle se ut. Och sen kommer jag berätta lite om de här arvsfondsprojekten, för de är ganska annorlunda. Jag kommer berätta om ett specifikt, nämligen Matte Lives-projektet 2 år efter. Och då kommer jag göra så att jag kommer berätta ganska mycket ur designperspektiv. Så det kommer handla om vad vi hade för beställning, hur vi tänkte kring det. Och så kommer vi prata om hur hela det spelet var upplagt. Och sen så småningom så kommer det här gå över till att ställa frågor och diskutera speldesign överhuvudtaget, men kanske lite mer inriktat mot att lajva med skolor och att lajva med ovana spelare. Liveverkstaden var ett projekt som startade 2007 tror jag till och med det startade. Och det var Miriam Lundqvist som gick på kulturentreprenörsutbildningen som finns i Västerås. Och hon hade en vision om ett livens hus dit man kunde komma och göra workshops eller man kunde komma och lära sig olika hantverk, alla möjliga saker, ett resurshus för lajvare. Någonstans här i krokarna så började någonting som heter Skapande skola, som innebär att det här är pengar som skolor kan söka från Statens kulturråd för att kulturarbetare ska komma ut och göra projekt. Och jag gissar att de som tänkte ut det här föreställde sig att författare skulle komma och skriva stuga eller att konstnärer skulle komma ut och ha målningsworkshop. Men som det var skrivet, som kraven var skrivna, så listade Miriam ut att det här kan ju vara live. Så det gjorde hon och pitchade lite i skolor och tänkte det här blir väl ingenting av. Men hon fick så många beställningar på pedagogiska live i skolan att hon var tvungen att ta in hjälp av diverse olika människor. Och det var där jag kom in i liveverkstaden. 2010 då startade vi liveverkstaden som en ekonomisk förening, som alltså är en sorts företag som jag är med och äger, och Lars och ett helt gäng andra. Och det är också ett gäng som brukar komma och jobba med oss och spelleda våra spel. Den verksamhet som vi håller på med är alltså till väldigt stor del att vi åker ut på skolor och gör pedagogiska live. Men vi gör också live på sommaren, fritidslive, som då är beställare i Västerås stad. Så det är ett gratis daglive för alla mellan 11 och 17 som är i Västerås. Vi gör också fritidslive på påsklov och ibland på höstlov och lite så här live på kvällar. Vi gör även vuxenfortbildningar. Det är liksom allt möjligt nästan som har med live som kulturform och pedagogisk metod att göra. Om man ska se ett typiskt, ett riktigt så här, det här är standard, nu ska vi åka och köra standard-livet. Då är det ofta ett heldagspaket. Så det är liksom, vi åker ut en dag på en skola. Och så är det kanske på förmiddagen så kör vi förberedelser av något slag. Typ att man ska göra rollarbete, man ska få lära sig vad livet handlar om. Man ska få lära sig vad live är överhuvudtaget, för det vet ju de flesta inte. Och sen på eftermiddagen så spelar vi livet. Och de brukar vara lite olika långa beroende på ålder. Vi jobbar allra mest med mellanstadiet och högstadiet. Ett typiskt mellanstadielive är 1,5 timme. Det är ungefär så mycket som man brukar orka. Och ett högstadielive kanske är 2-2,5 timme. Innehållet i de här liven utgår från läroplanen. Så de flesta av våra live är så ämnesspecifika att det är kanske ett SO-live eller det är ett svenska live. Till exempel så har vi ett paket för mellanstadiet som heter Trollringen, som handlar om svensk folktro, och det är liksom en del av svenska kursen då, att eleverna ska lära sig om traditionell folktro. Vanligtvis så har vi en spelledare på 15 deltagare. Det betyder alltså 15 pers som aldrig har lajvat någonsin i hela sitt liv och en person som liksom ska lajva igång alla de här. Oftast i form av att det är 30 personer med på livet, 2 spelledare eller 64 spelledare. Och sen så är tanken då att skolan, de får liksom en start med det här livet och sen att de jobbar vidare och de får ett eftermaterial av oss så de kan jobba vidare med temana i spelet. Det är så vi gör för det allra mesta. Det vi saknade lite i det här,
det här sättet att jobba, det är att vi skulle väldigt gärna vilja jobba under lång tid med samma ungdomar. För det var så att det var några skolor, nu vi jobbar mycket i Västerås men också i lite andra städer. Men det var några skolor i Västerås som blev väldigt pepp på det här med live som metod. Och det var flera lärare som började beställa varje termin. Så. Och då fann vi oss i situationen att vi körde skollive med elever som har liveat 5 gånger förut. Och då plötsligt började det hända saker i liven. Vilket ju inte så konstigt för att de inte var jättenybörjare längre. Och då tänkte vi så här, men det här skulle vi vilja göra konsekvent. Liksom. Vad intressant det skulle vara att verkligen jobba med en grupp med elever och se vad som händer. Vi var också väldigt sugna på att jobba mer integrerat med deras vanliga undervisning. För det blir lätt så att särskilt då som lärare inte har de är inte så bra på formen live, de vet inte riktigt vad det är. Så fick vi ganska ofta fick vi beställningen, ja men ni kan väl komma in och alltså, det blir väl en härlig grej. Och vi försöker så här, ja men vad jobbar ni med? Hur ser läroplanen ut? Vad är den pedagogiska idén? Och de bara, ja, den är väl att ungarna ska få ut och springa lite. Så. Och det tyckte vi så var roligt om man verkligen skulle kunna maxa så att det de jobbar med i skolan får de också livea. Eftersom att det är ju pedagogiska live vi håller på med, inte bara live i största allmänhet. Dessutom så hade vi en ganska het längtan efter att bli vägda och mätta. Jag har inte läst jättemycket forskning som mäter hur effektivt live är som metod. Det finns jättemycket pedagogisk teori och undersökningar och så vidare som har gjorts om upplevelsebaserat lärande och så där i vidare bemärkelse. Och att vissa elever tjänar på att göra saker med händerna istället för att sitta still och lyssna och sådana saker. Men just specifikt att göra den grejen som vi gör. Tänk om man skulle kunna bara följa ett projekt. Titta hur det går. Så att vi slipper bara säga så här, men vi har känsla i magen för att det här är bra. Och om vi fick reda på att det inte var bra så kunde vi ju kanske ändra någonting i vår metod. Så det vi gjorde, det var att söka pengar från någonting som heter Allmänna arvsfonden. Och Allmänna arvsfonden, det är alltså dit alla människor som bor i Sverige som inte har ett testamente och inte har några arvingar. Så det liksom är pengar på kontot kvar när man har gått bort och ingen vet vad de ska göras av. Då sätts de in i Allmänna arvsfonden. Det här blir alltså ganska mycket pengar. De här pengarna förvaltas av Riksgälden kanske. Och går i alla fall till att göra projekt som är nyskapande för barn, ungdomar och personer med funktionshinder. Så det här är typiskt sån så här bra, intressant verksamhet som man verkligen borde satsa på men det aldrig finns pengar till. Ungefär så är det tänkt. Och vi fick ett stöd för att då göra ett projekt som är ett 3-årigt projekt där vi följer 2 stycken klasser, en 4:e klass och en 7:e klass. Så det blir liksom hela mellanstadiet respektive hela högstadiet för de här 2 klasserna. Varje klass kommer att få 11 live-projekt under 3 år. Vilket är alltså 2 projekt varje termin, förutom att första terminen så fick de 1, för då var det lite mer uppstartstid. Ett live-projekt kommer vara över 5 veckor och är 5 heldagar. Vilket alltså betyder att till exempel så är torsdagar live-dagen. Och då har man inga vanliga lektioner, utan det är bara så temaundervisning. Och vad man gör på de här live-torsdagarna till exempel, det är alltså ämneslive utifrån läroplanen. Och det här är en jätteviktig del i det här projektet. Att det inte är så att istället för att ha vanliga historieundervisningen så hittar vi på något spexigt. Utan det här är alltså gjort precis efter så. Alla saker som de ska lära sig under den här tiden i historia, det gör man fast i live-form. Det här betyder inte att det är alltså vi kör live, första livet börjar 8 på morgonen och så har vi live i 5 veckor. Utan det är förstås också rollarbete och runt omkringarbete. Att man pratar och debriefar och pratar om vad som händer på livet. Och sätter det i relation till verkligheten och till om det nu är historia till exempel. Ett live per skolår. Vi har inte gjort något av de här liven än. Men ett av dem ska handla om en av diskrimineringsgrunderna. Det innebär alltså till exempel att man inte får diskrimineras i skolan på grund av sitt kön eller sin etnicitet eller sin religion eller funktionshinder och så vidare. Det här var någonting vi skrev in i vår ansökan för vi har märkt tidigare att något vi fått väldigt stark respons på från skolor har varit när vi har jobbat med etiska frågor och personlig ställningstagande och sådär. Och det vet ju vem som helst som lajvar att
det är ju bland det roligare och bland det intressantare att spela en person som liksom brottas med saker och att diskutera. Några tycker man ska göra så här, några tycker man ska göra så här och så vidare. Och det här är den sortens frågor som tydligen många lärare tycker att det är lite klurigt. Och så här, men hur ska man ta tag i det här? Hur ska vi prata om de här etiska spörsmålen utan att det blir lökigt och lite så här, nu ska vi göra den 81:e värderingsövningen. Och det tror jag kommer bli jättebra, men vi vet inte än. Det här är alltså de ramarna för liksom stora hela grejen. Och det jag tänkte berätta om idag framför allt, det är alltså sjundeklassarnas allra första live-projekt. De hade provat live, därför att den här skolan som de går på hade kört ett teambuilding live för alla som började sjuan, som var ett live som vi arrangerade åt dem. Så de hade fått en liten smak på det. Men många av dem hade aldrig liveat förut förutom det. Ämnet som vi fick var matematik. Och det centrala innehållet, alltså det som de ska lära sig under den här tiden, det är den matten man lär sig i sjuan. Och det är vad man skulle kunna kalla basmatte. Det är alltså räknesätten, att göra ekvationer, att omvandla enheter, volym och vikt, tabeller. Så. Har du tillägg på det, Lars? Nej. Men det som var det viktigaste, och som läraren som vi hade, som hon skulle vara med i projektet då, för som projektet går till, så är det alltså två livepedagoger från liveverkstaden och en ämneslärare som ska spelleda de här liven tillsammans. Och det skolan tyckte var viktigt, vad hon tyckte var väldigt viktigt, var att vi skulle göra samtalande matematik. Alltså att det verkligen får inte vara matte att man sitter och räknar tal efter tal efter tal. För det här är också en bild som många unga har av det här är vad matematik är. Man får en färdig så paketerad uppgift och så löser man det. Men det är ju inte, alltså om man verkligen använder matematik i sin vardag och som vuxen och så vidare, då är det ju inte det som är matte. Utan matte är att räkna ut, har jag råd att köpa glass idag? Eller kanske, hur ska man lösa det här problemet? Så vi ville, och läraren ville väldigt mycket, att vi skulle ta bort det från sitta och räkna färdiga tal och föra det till matematik är någonting som finns överallt runt omkring oss. Och det är någonting som handlar om att gissa och höfta och lista ut och fundera och själv säga, men vad är det som är frågeställningen? Vad är det som är intressant? Och det tänkte deras lärare att det här är ju live, är ju ett perfekt verktyg för att göra den grejen. Vi hade ett eget läromål. Vi kallar det för live-läromål. För vi vill ju också lära de här eleverna att bli bättre på att livea, helt enkelt. Jag hör ganska ofta folk som säger att det är lätt att livea. Det är bara så här, när man börjar livea, det är så lätt, det går av sig självt. Och det är ju struntprat. Framförallt så är det struntprat att det är lätt att lära sig livea tillsammans med bara folk som aldrig har liveat förut. När man har bara en van liveare i rummet och 15 pers som går runt och bara så, då är det inte så lätt. Därför försöker vi jobba med att både i vad som händer i spelet men också prata rakt ut om så här, det här är någonting som vi vill att ni ska bli bättre på. Hur kan man bli bättre på det här? Temat då som vi valde för det första projektet var seriositet. Att vara seriös. Det här är en sån här riktig standardgrej för högstadielivare framför allt. För live är ju nämligen himla pinsamt. Det är otroligt pinsamt. Man ska liksom vara, plötsligt så ska det vara jätteallvarligt och så händer det jättelångsökta saker. Och det här ska man göra i samma rum som alla sina klasskamrater. Jag kan ju säga själv att jag skulle ju hellre skjuta mig i foten än att livea med min högstadieklass. Men det utsätts de här stackarna för. Och ska liksom göra det utan att börja fnissa hysteriskt. Men det klarar man ju inte, utan man börjar ju fnissa hysteriskt ganska ofta. Och man ramlar ur livet så att säga. Så det var något vi ville jobba med. Vi ville jobba med att aktivt fundera på så, hur kan jag som spelare göra livet roligare? Hur kan jag hålla mig seriös? Och hur kan vi som speldesigners och som spelledare hjälpa deltagarna att hålla sig i livet och inte göra det jobbigt för dem? Har du tillägg? Här skulle jag vilja prata lite om de specifika designutmaningarna i ett sånt här projekt. För det är väldigt, alltså oavsett vad ni än har gjort för live, kan jag få se en snabb handuppräckning. Är det någon här inne som har arrangerat ett live eller börjat fundera på att göra ett live någon gång? Mm?
spelar ingen roll på någon nivå. När man bara man börjar tänka seriöst på så här, jag kanske ska göra ett live, då börjar det dyka upp en massa svårigheter och saker man ska svara på. Och det som är grejen då är ju att vi gör ju våra spel för icke-liveare. Och det är ju lite av ett härke. Det finns väldigt många saker som de flesta liveare kan, men som man inte kan begära av folk som aldrig har liveat. Det krävs alltid extra tid för instruktion. Därför att vi måste köra hela grejen från början. Vad är live för någonting? Vad förväntar vi oss att ni ska göra nu när det börjar ett live? Nybörjare eller folk som inte har varit på live, de har otroligt mycket svårare att driva spel. Vilket alltså innebär bara hitta på grejer och göra. När man liksom sitter på värdshuset eller man sitter vid familjemiddagen eller vad det nu är livet är. Att då förstå att jag är fri att göra saker. Jag är fri att agera här. Men också att hitta på sig, men vad kan jag göra? Vad blir roligt för någon annan? Ja, det vet jag inte, för jag har inte provat. Och här har vi det extra problemet att vårt samhälle generellt sett inte lär oss att ta initiativ och hitta på grejer och göra. Utan vi är ju väldigt vana vid att ta instruktioner och sitta tysta och göra så lite som möjligt. Så det är verkligen så att det går helt emot den standardsättet att göra saker. Vi är dessutom på högstadiet. Det innebär att alla som är där är tvingade att vara där. Det är ingen som har, i det här fallet så är det inte ens, de har blivit tillfrågade i den här klassen om de vill gå i liveklass. Men då ska man ju veta att när man väljer klass på högstadiet, då kan det också handla om många andra saker. Vilken klass går min bästa kompis i? Vilken klass vill min mamma att jag ska gå i på grund av diverse olika komplicerade hämtnings- och lämningsgrejer? Och så vidare. Dessutom så är det så att när man går i sjuan så har man rent fysiskt inte utvecklat förmågan att ta in flerstegsinstruktion. Det är i princip omöjligt för en 13-åring att klara av att höra en lång så instruktion med många olika delar. Det här lär man sig den hårda vägen om man inte visste det innan när man försöker lära 13-åringar att livea. Väldigt många flerstegsinstruktioner i live visade sig. Dessutom så har vi prestigen inför klasskamraterna. Allt är pinsamt, allt är jobbigt. Man ska göra töntiga saker. Man ska rollspela att man är rädd samtidigt som det är jätteviktigt att visa för alla andra att man inte är rädd. Sen, den tredje saken jag ville prata om vad gäller designutmaningar är att samarbeta med en skola. För vi kommer ju in som ett företag som ska funka med skolans organisation. Det här är inte så himla lätt, därför att en högstadieskola har ju väldigt många saker de måste ta hänsyn till. De kan inte vara särskilt flexibla. Däremot så är det ofta så att högstadieskolor kräver stor flexibilitet av de som samarbetar med dem. Det kan vara så att vi måste lämna ett datum väldigt långt i förväg och de ringer 2 veckor innan och bara hörni, nu blev det gymnasiemässa, så nu har det kört ihop sig lite grann. Så. Dessutom så är det ju ofta så att skolorna inte riktigt förstår hur live som form funkar. Just på skolan med liveklassen så har vi en väldig tur. Därför att det är flera lärare som jobbar där som har jobbat med oss mycket innan. Och som är väldigt intresserade av live som form och förstår live som form. Så det här är mindre av ett problem på just den här skolan. Men generellt sett. Så det här var liksom situationen. Och då skulle vi sätta ihop ett koncept som skulle vara spännande och intressant. Lars, vill du komma upp och prata eller ska jag fortsätta köra? Fortsätt köra du, så kan jag prata lite om hur vi tänkte när vi designade det. Ja, för jag tänkte berätta vad konceptet vi kom fram med var då. Och det var, och när jag säger vi så är det kanske inte så mycket jag, för jag var inte en del av den konceptgruppen. Däremot var jag med och körde projektet sen. Vi ville köra efter katastrofen, så postapokalyps. För det är ett så himla roligt live-tema. Vi hittade på en fiktion där det är så att det har varit ett virus så alla vuxna är döda. Det finns inga vuxna. Och det som är så bra med det här är ju att det är någonting som sätter tonåringarna i centrum och att det är de som har initiativet, det är de som har ansvaret. Nu är det eran värld. Så. Det finns också en massa saker som man rent praktiskt använder matematik till för att klara av att sköta samhället. Som man nu skulle liksom börja från scratch med. Så det blir otroligt mycket problemlösning och väldigt lätt att få in praktisk matematik, tänkte vi. Vill du prata lite nu? Jag tror att det här är det perfekta läget för dig. Ja. Det kan jag göra. Det som är luriga här då
är ju att inte göra ett spel där man lägger upp ett antal quests där man för att lösa questen måste svara på mattefrågor. För då är vi ju tillbaka i det de inte vill ha. Vi vill inte att barnen eller ungdomarna sitter och löser mattefrågor. Så när vi tog ett grepp på det här livet så försökte vi identifiera, dels så hade vi olika teman eller olika liksom delar ur läroplanen. Så försökte vi paketera eller gruppera de delarna ur läroplanen på ett sätt så att vi kunde arbeta med en del av det som fanns i läroplanen på varje live-dag. Det är ju totalt 5 live. Så till exempel den första dagen fokuserade vi bara på att repetera addition och subtraktion. Och det vi försökte göra då när vi designade det, det är att vi försökte skapa liksom flera nivåer på livet där den av problemställningar som ungdomarna fick interagera med. Där den första nivån är den allmänna nivån som vi hoppas att alla interagerar med. Ett exempel på det är under live 1 som tilldrog sig en skyddsbunker. Så i fiktionen då så har de varit i den skyddsbunkern under tiden som katastrofen äger rum. Och i den skyddsbunkern finns det ett antal olika material som man kan interagera med. En av de materialen är ett antal lådor fyllda med nödransoner och nödmat. Så vi försökte skapa en setting där och ställa en frågeställning i början med hjälp av spelledarpersonerna är hur länge kan vi stanna i skyddsbunkern och när måste vi röra oss härifrån? Och för att kunna besvara det så behövde de kolla igenom då alla listor på alla ransoner de hade, räkna ut hur länge ett paket pasta räcker. De hade tillgång till vatten i den här bunkern. Och så vidare och så vidare för att sen totalt kunna se då med all den här maten vi har. Vad kan vi räkna med? Hur länge kan vi stanna? Hur länge kan vi stanna om vi ransonerar maten? Hur länge kan vi stanna om vi lever på svältgränsen? Så det är liksom den första nivån av problem. Hade vi då sen ambitiösa ungdomar som liksom krävde ännu mer utmaning i matematiken där det är för enkelt så kan vi säga att vi laddade livet med fler problemställningar som de kanske kommer upptäcka, kanske inte. Till exempel så fanns det i den här skyddsbunken en friskluftsfläkt som man var tvungen att veva på för att få in luft i bunkern genom ett sandfilter. Och då kan man ju ställa sig frågan om man bor i en sån bunker. Hur ofta måste man veva på den här fläkten? Liksom rent volymmässigt, hur mycket luft måste vi pumpa in? Måste vi upprätta ett roterande schema under natten för att veva på fläkten eller behövs inte det? Så att det är liksom VG-nivån då kan man säga om man skulle prata på det viset. Eller den andra sättet att interagera med matematiken här. Och sen så beroende på vilket live det var så hade vi då ytterligare en nivå. Där vi gjorde antagandet att de flesta kommer liksom stanna på den första nivån med de enklare matematiska frågeställningarna. Och sen några gå vidare och vidare. Och det som var problematiken var ju att se till att det här inte blir den här vanliga. Att vi formulerar problemen åt dem. För i varje sånt här problem så försökte vi uppnå att de skulle formulera problemställningen själva. För om vi lyckas med det, då kan vi få till den här samtalsmatematiken och inte problemlösa matematiken. För att det är väldigt ofta så det ser ut, alltså när man använder matematik i verkligheten. Att man måste formulera sitt eget problem och sen svara på sin egen fråga. Så vi försökte, som jag sa, ladda livet med en massa olika problemställningar. Och sen gjorde vi antagandet att de kommer inte ställa alla de här frågeställningarna som vi har laddat livet med. Men om de interagerar med några av dem så kommer vi att ha uppnått målet rent matematiskt. Och så att vi heller inte var tvungna att forcera spelet just till en specifik problemställning. Utan snarare försöka se till att de matematiska problem som fanns att interagera med var så många att oavsett vilken väg man valde att gå skulle man behöva konfronteras med dem. Det här är ju olika lätt för de olika spelen. Vissa spel hade en väldigt tydlig instruktion där det fanns en grundproblemställning som inte var ett matteproblem. Till exempel, en av era kamrater är sjuk och behöver medicin.
Och då är ju liksom ingången för livet är en problemställning, men det är inte ett matteproblem. Och det är väl det tänkte jag berätta som exempel, för det tycker jag är ett av de bästa exemplen på hur vi lyckades uppnå den här samtalsmatematiken. En av era kamrater är sjuk, den personen behöver medicin. Ni har tagit er till ett sjukhus där den här medicinen finns. För nybörjarlivarna som är väldigt så här funktionsinriktade så går det ganska snabbt att hitta medicinen och hitta en doseringstabell. Men det de inte hade var ett sätt att väga medicinen på. Det de däremot hade var en sån här klassisk jämviktsvåg. Så här va. Och medicinen var en vätska som man behövde dosera efter vikt. Och det som fanns i rummet, som fanns att tillgå förutom medicin, var andra olika basvaror där det står vikt på förpackningen. Och sen fanns det ett antal metallvikter som inte var utmärkta med hur mycket de vägde. Så genom att ha en initiell vikt, de kunde till exempel, ett av lösningarna var att mäta upp en deciliter socker, då visste de hur mycket gram det vägde, kunde lägga det i ena skålen och sen börja experimentera med de här olika vikterna som fanns i ett viktsätt som inte var uppmärkta. I slutet av det här livet så hade de räknat ut vad nästan varje vikt i det här viktsättet vägde. Och vi hade då lyckats med det vi ville, nämligen att lura dem till att göra ekvationer utan att berätta för dem innan att det är ekvationer ni gör. Så på så vis kunde vi återkoppla till det efteråt. För bara man säger ordet ekvationer så låser sig hjärnan på vissa. Men genom att göra på det här sättet så hade liksom alla varit med i processen att lösa ekvationer innan man introducerade ekvationer i den vanliga matteundervisningen. Så det här var ett av de problemen där vi försökte uppnå det här med samtalslivande. Och det här var då det man skulle jämföra med liksom den här steg ett. Steg två där på den var ganska avancerad och den handlade om att räkna ut hur nära man kunde gå ett strålningsområde beroende på hur lång tid det var sedan kärnkraftverk hade gått sönder med hjälp av olika tabeller. Så att vi liksom alltid försökte ha fler nivåer om det fanns de som behövde en större matematisk utmaning. Det var grundtanken i designen kan man säga. Jag tänkte, kan inte du först bara förklara vad du menar med funktionslivande? Ja, det jag menar när jag använder ordet funktionslivande är att det i min erfarenhet är upptäckt när man är, eller väldigt många nybörjarlivare har, som Teresa pratade om tidigare, svårt att hitta på själva vad de kan göra, svårt att driva spel. Så ett sätt att få dem att lajva är att ge dem konkreta uppgifter att lösa, alltså olika quests eller olika scenarion. Och att genom att ha en funktion i spelet att lösa den questen så tvingas de att börja lajva och kan till slut förstå hur processen att lajva går till och kan då driva sitt eget spel. Det är väl en kort förklaring av det. Mm. Så att hitta en sak eller att prata med någon specifikt, att hämta någonting. Sådana saker försöker vi inte instruera dem innan, men fylla spelet med att det finns många olika funktioner man kan ha i det spelet. Så att det finns naturliga ingångar där man som nybörjarspelare förstår en konkret sak som jag kan göra är att. Mm. Och här tänkte jag också på att, för det är ju, vi vill ju ta dem till ett ställe där man rollspelar och där man gestaltar. Och någonting som händer är ju att man gärna går in på den här funktionsnivån och stannar där. Till exempel, mitt jobb är att hämta vatten. Och så hämtar man vatten, men man lajvar inte egentligen så mycket utöver det. Så vi hade en flerstegsplan här, där vi dels hade matematiskt innehåll. Och vi dels jobbade på ett speciellt sätt med rollkonstruktionen, vilket vi ska komma till om en liten stund. Men att vi också hade en annan nivå som inte handlade om matte i det här projektet, utan som handlade mer om det här efterkatastrofen-temat. Vi hade ju alltså tre spelledare i spelet där matteläraren, som var helt orutinerad på live och mest bara var där och hjälpte till rent mattemässigt,
Så hon hade en roll som gick ut på, hon spelade Katrin som tycker om att lösa problem. Det var liksom hennes roll. Men jag och Miriam spelade två äldre ungdomar då, som inte var så gamla att vi hade dött, men var äldre än de andra deltagarna. Som ganska snabbt tog en ledarroll. Där en av oss, den Saga som Miriam spelade, drev en ganska hård linje att nu handlar det om oss. Vi ska bara ta hand om varann. Alla måste prestera. Vi kan inte ha några svaga i den här gruppen. Vi ska inte dela med oss och så vidare. Och sen Jenny då, som jag spelade, som drev en totalt motsatt linje. Som var att så, nu vår uppgift är att bygga en ny civilisation. Och då ska vi börja med att den är bra och demokratisk. Och att vi ska vara snälla och schyssta. Och alla som kommer hit ska få mat av oss. Och sen ska vi bygga ett stort jordbrukskooperativ där alla får vara med. Och så vidare. Och det här var ju totala karikatyrer förstås. Men de var två väldigt tydliga krokar att hänga upp ett socialt spel på. Och att hänga upp ett moraliskt spel på. Att man tar ställning och att man bryr sig. Att det inte handlar om att nu ska jag lösa det här matteproblemet så fort som möjligt. Utan tänka efter. Vad tycker min roll om det här? Hur känner jag för det här? Så upptakten till den här hur långt räcker maten problematiken var att Miriams roll hittar en matlåda och börjar ta mat och börjar äta. Och min roll får spel och bara, är du inte klok? Vi vet inte hur länge vi blir kvar här. Givetvis så är det man ska göra att spara på maten och ransonera. Och hon bara, nej, det är det inte. Och så har vi lagt upp ett litet dilemma som uppenbart är omtyckande. Och inte att det är någon egentligen som är smartare än någon annan. Och genom att dra igång ett mer utöver funktionslivande, att dra igång mer av något slags socialt livande och diskussionslivande kan man väl säga. En annan sak som jag tänkte på med designen som var ganska intressant, som jag inte hade tänkt på innan när vi gjorde det här, var att som ni har hört så var det jag och en person till som heter Max designade stora delar av livet innan. Och sen lämnade vi liksom över livet till Miriam och Teresa som spelade eller spelledde. Och anledningen till det här är att det liksom, vi kör så många projekt att det finns inte tid för alla att vara med i designen och att alla ska vara med och spelleda det sen. Och eftersom det var ett matte live samtalsmatematik om vi kallar det så, och att det inte finns, man måste ställa sina egna frågor och sen besvara sina egna frågor, så fanns det ju heller inga facit till det här livet, vilket ibland blev en problematik i våran överlämning till er, upplevde jag det som. Till exempel så var det i ett av liven så hittade man väldigt mycket jordbruksmaterial, det vill säga man hittade säckar med frön, med potatisar och böcker om hur man jordbrukar. Och att det som då blev frågeställningen där är, ska vi bara äta upp allting direkt? Ska vi så det? Om vi så det, hur mycket blir det då? Hur mycket land krävs det för att kunna så det här? Och om vi vill kunna få fler sätt potatisar, hur måste vi så det i skiften? Och så vidare och så vidare. Alla de här frågeställningarna, vilka frågeställningar som kommer upp vet vi inte. Och det finns direkt 5 sätt att svara på där. Till exempel en säck med frön. Vi skulle kunna ta ett litet mått, sen räkna hur många frön som får plats i det måttet och sen skopa upp och få reda på ungefär hur många frön det är. Eller så kan vi bara gissa och så vidare och så vidare. Så när vi lämnade över det här livet till Teresa och Miriam så fanns det inget svar på de frågor vi hade ställt. Vilket då är svårt, för då måste ju ni formulera era egna problem på stående fotar också. Och den saken hade jag inte tänkt på att det skulle vara problematiskt innan. Vill du säga några ord om det? Ja, det är väl överhuvudtaget. Du har väl sagt det ganska mycket. Alltså jag tror att det här är en situation som vi hamnar i, som de flesta live-arrangörer aldrig hamnar i. Att man lämnar över. Och att man ska liksom lyckas förmedla hela sin vision och hela sin idé om ett spel till en annan person. Vi har jobbat jättemycket med dokumentation och att vi har alla våra live har vi helt nedskrivna och har en form för hur man gör det. Men hur mycket man än skriver så finns det saker mellan raderna som inte riktigt följer med. Jag kan tycka att rent generellt skulle det vara jätteintressant om fler live-arrangörer gjorde det här. För jag tror att det skulle vara asbra i många spel ifall man hade en pigg och fräsch producent som glider in på 3 dagar innan livet och börjar göra praktiska saker.
och att de arrangörerna som har jobbat jättelänge och vid det här laget har stresshjärna och är dumma i huvudet, att de kan få gå hem och sova några nätter. Så jag tror att det är någonting som Live Sverige generellt sett skulle tjäna på, att vi börjar fundera mycket mer på det här med överlämningar och dokumentation. Men så är det ju, var ju mycket att tänka på fötterna, och precis som i vilket live som helst så hamnar man ju gärna på något helt annat ställe än man tänkte att man skulle hamna. Det livet som handlade om just de här säckarna med potatis och så vidare, det var alltså så att det var 5 live, och precis som Lars sa tidigare så hade de olika centrala matteinnehåll i varje live. Och det var det tredje livet som handlade om potatissäcken, hette det, mycket poetiskt. Och då var vi ute i en stuga på Vallby friluftsmuseum, vilket är lite grann som Skansen fast i Västerås. Och här var det flera verklighetsfrågor som kickade in när vi väl spelade livet. Till exempel så var det typ 12 grader kallt och vi var i ett hus från 1700-talet utan uppvärmning. Och det spelar ingen roll hur mycket man instruerar 13-åringar att ha ordentliga kläder på sig, för det har de inte ändå. Så det här var riktigt så här hardcore vinterlive för dem i alla fall. Vilket gjorde att det handlade mycket mer om, det blev relationslivande om vem sitter närmast elden och vems tur var det att göra det här. Och är man solidarisk med sin grupp och försöker lösa uppgifter, ja ni förstår, en massa sådana saker. Så vi kom ju inte särskilt långt i matten. Och sen hamnade de ju iväg på en, alltså de löste matteuppgifterna, eller så, det som fanns potentialen till matteuppgifter, på sätt som både Max och Lars var lite så här, vad är det för ett live ni har spelat egentligen? Men de räknade ju matte. Vilket ändå, får jag säga, såg jag som en vinst. För då fanns det alltså fler sätt att angripa de här matteuppgifterna än vad jag som hade konstruerat dem hade lyckats räkna ut innan. För de ställde helt andra frågeställningar. Alltså de formulerade sina egna frågor på ett sätt som jag inte ens hade tänkt på att man kunde göra, bara genom att ge dem de här verktygen. Och de frågor de kom upp med var inte alls de frågor som jag ställde mig när jag skrev det här. Så vi uppnådde ju målet med samtalsmatematik ändå. Mm. Och det tyckte jag var himla fascinerande att höra efteråt, vad de egentligen hade diskuterat. Mm. Jag tänkte prata lite mer om formen, om hur vi gjorde med roller och så vidare, och hur vi liksom tänkte kring i designen. Det var alltså 5 live. Och det här är någonting som, när vi gör nya projekt nu så gör vi inte 5 live på 5 live-dagar, utan vi gör kanske 3 live på 5 live-dagar. Och så hela första dagen kan bara vara förberedelser och hela sista är bara efterarbete. Vi ska se här. Ja. Spelet, skyddsrummet, handlar om att nu är det katastrof. Och det var det som handlade om att lista ut hur mycket mat det finns, hur långt det räcker. Vi hade en väldigt tjusig radioanläggning som knastrade igång. Och så var det nödmeddelanden från Sveriges Radio att nu lämnar de sista medarbetarna Ekot-redaktionen. You're on your own, polisväsendet finns inte längre. Sen var det väl bron, ja. I bron så har man varit ute och tagit bilder och listat ut att det finns en bro som går över till en annan del av Västerås. Men vi vet inte exakt. Vi vet tillräckligt mycket för att man ska kunna göra frågeställningar om skalning av modeller. Så det handlar alltså om att alla byggde bromodeller och skulle göra en konstruktion och räkna ut hur, om pinnen är så här stor på kartan, hur stor är den i verkligheten? Och så vidare. Här hade vi också ett litet gästspel av en annan lärare som har liveat ganska mycket. Och hon kom in och var en sinnesförvirrad person som hade en massa mat med sig. Så det blev en massa diskussion om, ska den här personen vara välkommen här? Är det etiskt okej för oss att slänga ut henne och ta hennes mat när hon kanske inte riktigt kan ta hand om sig själv? Och så vidare. Potatissäcken är det som vi pratade om nu med alla frön och ett kallt hus och så vidare. Medicinen handlade om då när man skulle göra ekvationer och mäta upp medicin. Sen har det varit en
en liten sidoplott här som är att det visar sig att det är ett gäng ungdomar som sänder radio från Gävle. Och de vill samarbeta med andra och de vill kontakta andra. Och så är det en konflikt i gruppen då där min spelledarperson väldigt gärna vill kontakta andra och att vi ska samarbeta. Och Miriam, den andra spelledaren, driver väldigt hårt att det är farligt för oss att ha kontakt med andra. Och vi vet ingenting om dem, vi vet inte om vad risken är med det. Och det här livet spelades faktiskt exakt samma spel fast uppdelat i två. Vilket alltså betydde att Miriam tog med sig halva klassen till ett tomt klassrum. Och jag tog med till ett annat tomt klassrum. För när vi körde spelet sen, så den lokalen vi lyckades få tag på var alltså skolkemisalar. Så vi bestämde helt enkelt att efter katastrofen då bryter de sig in på en skola för de vet att det finns kemisalar och där kan det finnas bra grejer. Och här har vi bestämmer de olika grupperna. De bestämde olika saker. Våran grupp bestämde att vi ska kontakta Gävle-bosättningen bakom ryggen på den andra gruppen. Femte livet, också delat. Och det här var ett litet special, för det var först ett live och sen ett mellanspel som var off-live och sen ett slut på livet. Och här är det så att i fiktionen så har den här gruppen delat sig för gott. Hälften av gruppen har följt med Miriam, hälften av gruppen har följt med mig. För att det har blivit så mycket bråk. Och i fiktionen så har då den här gruppen med ungdomar, och det har alltså gått inte en vecka mellan i fiktionen, utan det har gått flera månader mellan varje spel. Så vi har byggt upp en bank av mat och bra grejer som vi har gömt på massa olika ställen i Västerås i fiktionen. Så då har vi varsin karta. Utmärkt med alla våra bra gömställen, och där har vi tre cyklar och där vid Lögarängen finns det vatten och så vidare. Och så är det så att det är ett litet rådslag och så säger vi att nu är det storm ute så just nu kan vi inte ge oss ut. Men vi tror att om en timme eller en halvtimme eller vad det nu kan vara, då gäller det för hela den här gruppen att så snabbt som möjligt maxa. Så vi ska gå till de bra ställena, ta hem så mycket grejer som möjligt innan den andra gruppen tar våra prylar. Och det här handlar alltså om att de får beräkna, titta på en karta. Hur lång tid tar det att cykla här? Hur lång tid tar det att gå här? Vad tror vi? Är det värt att gå till cyklarna? Eller ligger det så nära den andra gruppen att de kommer ta dem? Och så vidare. Sen bröt vi spelet. Och sen så tog vi då planen som de olika grupperna hade gjort. Och sen så gjorde vi ett litet spel. För då hade vi gjort en ganska förenklad förstås, men en uträkning då av generellt sett så här lång tid tar det att gå en kilometer, så här lång tid tar det att cykla en kilometer. Och så räknade vi 5 minuters period för 5 minuters period. Vem kommer fram först till de olika gömställena? Vad får man med sig för någonting? Och så fick man tokens så, ja ni har 5 liter vatten, ni fick de 3 cyklarna och så vidare. Det här var vi lite nervösa för det betyder att de ska sitta still och titta på en spelplan i en halvtimme. Men det var alltså, man kunde ju hört en knappnål falla. De var så pepp på att se. Om de här ungarna är någonting så är det tävlingsinriktade. Och de var så sjukt nyfikna på att se. Liksom, har vi fått ihop det? Tack och lov så var de ganska jämspelta. Så båda grupperna, vilket vi hade hoppats på, fick med sig viktiga varor. Och viktiga, det var några som fick all medicin med sig. Det var några som fick alla vinterkläder med sig, till exempel. Så då avslutar spelet med ett möte. Och då hade vi också skrivit in i fiktionen att på det här mötet så får inga spelledare vara med. Därför att då har de bestämde vi åt dem, att Saga och Jenny som vi spelade, man kan liksom inte ha dem i samma rum. För de blir helt galna på varann. Och nu har deras lilla drama har fått sabba alldeles för mycket för den här gruppen. Så nu reder vi ut det här själva, vi som är förnuftiga och rediga människor. Så satt vi alldeles tysta i dörren och lyssnade medan de hade sitt eget förhandlingslive. De här nybörjarlivarna. Vi var ganska nervösa innan, men det gick bra. Vad de beslutade var för övrigt att gå samman, dela på allting och en otroligt illvillig plan för att lura iväg Jenny och Saga och sen stänga dem ute från gruppen så att de skulle vara så här, få överleva själva bäst de kunde med sina risiga metoder och sitt skitstack. Jag tycker ju alltid, eftersom att jag är lite av en proggrotta, att det är väldigt härligt när ungdomarna bestämmer att de inte ska ha de vuxna med utan att de gör egna grejer istället. Så är det. Överhuvudtaget så gick det här projektet ganska bra. Men man ska vara tydlig med att det är ju inte så att vi har haft
5 härliga, fantastiska live. Utan det har varit så att en del elever har varit väldigt intresserade av att lajva, har förstått väldigt mycket vad det innebär att lajva. En del elever har tyckt att det varit hemskt att lajva. En del har väldigt svårt att koncentrera sig under lång tid och har tagit ut sin frustration genom att störa livet så mycket som möjligt. Det här är någonting som händer när man skollajvar. Jag tror att det kommer att vara så, helt enkelt. Och det är ju en utmaning i sig, hur man gör med det och var man drar gränsen. Om man till exempel säger, alltså ska man slänga ut alla som bråkar? Eller ska man säga att vår design är dålig därför att den inte tillfredsställer den här sortens spelare som den här personen är? Vi landar väl någonstans i mitten. Vi har till exempel jobbat mer med, nu är vi mitt i ett annat, vårt andra projekt med den här gruppen. Och då har vi jobbat med just att hitta alltså fysiska, enkla busy work-grejer att göra. Typ spring 5 varv runt huset fast det har ett spelinnehåll. Just för att det är ganska många eller flera stycken i alla fall som verkligen, verkligen behöver springa 5 varv runt huset var 20:e minut. För att liksom inte bli helt stissiga. Ja. Det är väl vad det här projektet var i stora drag. Varje dag som vi spelade så var det alltså först ett förberedelsearbete där man värmde upp, gjorde någon lek och så vidare. Påminde sig själv om vem är jag. Vi hade en liten övning där man fick dra en lapp och hitta på en händelse, ett minne som man hade tillsammans med någon av de andra emellan spelen. Det var mycket så här, först så var det mycket så här, men vi träffade några taskiga killar och så slog vi ihjäl dem. Och där var ju vi de tråkiga vuxna som bara, nej, fel genre. Det är inte en Van Damme-film, försök igen. Och drog ner det gradvis till det var jättespännande historier. Som jag och den här personen var ute och letade efter mat, hittade ett äckligt lik. Helt plausibelt, ganska bra, ganska jobbig sak. Så. Och sen efter varje live, livers var kanske en timme, en och en halv timme någonting blev de. Så var det matematikundervisning som matteläraren ledde, där vi löste den sortens problem som hade varit under livet för att liksom förankra det i normal matte så man skulle liksom förstå att det är samma sak och utvärdera. Och det här är mycket någonting som vi håller på med jättemycket, att när man pratar om pedagogiska live, har man inget efterarbete, jobbar man inte vidare med vad man gjort i livet i en annan setting, då är liksom pedagogiken, alltså det är lite det är ingen poäng. Det är en rolig sak, men det är inte någonting som man lär sig på. Ja, det var i stora drag det här projektet. Jag lovade att jag skulle prata om rollarbetet. Efter det så tänker jag att det är fritt att ställa frågor eller rent bara tyckande om speldesign, pedagogiska live och så vidare. Men först ska jag prata om rollkonstruktionen. Vi jobbar ganska mycket med hur man kan göra en roll som är spelbar, som verkligen alltså hjälper en att lajva för någon som inte är van. Något vi har kommit fram till är att arketyper funkar ganska bra, alltså en urtyp av något slag som man kan relatera till. Vi gjorde arketyper som var, nu ska vi se, det var en som var beskyddaren och så stod en liten instruktion så att din impuls är alltid att så här, du har din grupp som du är liksom lejonmamman för. Och du är den så här, om någon bråkar med din kompis, då är det du som sätter hårt emot. En annan som var clownen, som är den som alltid är skämtaren, och så vidare. Så de fick varsin arketyp och vi delade klassen i 4 grupper, tror jag. Ja, jag tror att det var 4. Och där fick alltså, vi hade ett antal arketyper och då fick de samma arketyp hög till varje grupp. Och sen fick de välja själva och fördela bland varandra. Så det var inte utslumpat utan de fick i grupp bestämma. I de grupper där de inte klarade av att bestämma så körde vi lottning. Så då hade de haft någon slags inflytande själv. De fick listor på namn där de fick välja namn. Så de inte hittade på fritt men de hittade på ganska fritt för de hade typ 20 att välja mellan. Sen hade vi funktionen, och det här är så här, den luriga.
Funktionen var någonting som från början var ett förslag faktiskt från matteläraren som var med och planerade projektet. Och hon tänkte så här, men tänk om man kunde ha så här, alltså den gruppdynamiska funktionen man har. Om man till exempel är ifrågasättaren. Den som alltid så här, fast är det här verkligen bästa sättet att göra det här på? Eller den som är driver till beslut, den personen och så vidare. Och vore det inte intressant om de fick testa att spela olika? Jo, vi gjorde 5 funktioner som då vandrade runt mellan spelen. Så arketypen hade man alla 5 live. Man hade sin personlighet och man liksom hade sin person. Men man hade också en funktion i gruppen som vandrade runt. Så första gången så kanske jag var då beslutsfattaren. Den som säger ja, nu har vi hört allt. Nu ska vi rösta nu. Eller ifrågasättaren. Eller optimisten, den som peppar och liksom driver gruppen så. Och sen nästa live, då byter man så man spelar en annan. Både arketypen och funktionen hade en liten lista med så här tips. Så här kan du spela. Det är något som jag tycker är otroligt bra när man gör nybörjar live. Att ha inte, alltså minimera backstory och sådana grejer. Inte så mycket fluff. Därför att för en van liveare, det de gör egentligen i huvudet, det är att översätta fluffet till beteenden. Översätta fluffet till liksom, men då tänker jag så, det här betyder nog att jag har en väldigt rak hållning. Och det betyder nog, jag tänker att jag ska bryta på tyska. Det passar bra in till det här. Men för någon som inte är van att göra allt det här så är det bara så här, ja, här fick jag en bok. Så att ha alla de här, gå rak i ryggen och bryt på tyska, kanske inte just de instruktionerna, men att ha den sortens sak. Där det kan vara till exempel, avbryt andra personer. Eller var alltid den som sätter sig sist. Den sortens här, superkonkreta instruktioner, men som så här, drar igång en feeling av en person. I det här fallet så var det gärna så här, ställ den här sortens frågor. Eller så fort diskussionen har kommit någon vart, driv på att ni ska fatta ett beslut. Hur det här funkade skulle jag väl vilja påstå att jag tycker att den här arketyp-funktion-kombinationen är fantastisk. Det var skitbra, men det var svårt för dem. Så jag tänker att jag kanske skulle göra någonting. Jag skulle kanske göra det här hellre med en något vanare grupp liveare. Och skulle man göra det med folk som väljer att livea på fritiden tror jag att det är en skitbra idé. Men det var lite så här. Det var svårt för dem att hålla alla instruktioner i huvudet. Det var svårt för dem att fatta hur man gör alla de här sakerna. Har du tillägg? Nej. Nej. Så nu har vi gett er ett stort mishmash av våra tankar kring design. Hur det här spelet gjordes. Vad vi gjorde och så vidare. Så jag tänker så här. Är det någon som har tankar eller frågor? Då ska vi skicka micken till dig. Jag tänkte när ni sa att ni har dokumenterat det här. Hur har ni dokumenterat och vad? Vi har en dokumentmall som är väldigt omfattande kan man säga. Som innehåller, det är en mall som består av flera olika dokument. Där varje dokument har ett ämne. Till exempel in-game story, plot och så vidare har vi en dokumentmall för. Vi har en dokumentmall för karaktärer. Vi har en dokumentmall för logistiken. Och vi har en dokumentmall som man skriver för varje projekt. Där vi har körscheman för vem som är vad och när. En dokumentmall som är en utrustningslista och så vidare. Det kanske inte var det du undrade. Nej, jag tänkte mer alltså under själva liven. Om ni har liksom filmat eller tagit anteckningar på vad de säger och gör. Jaha, nej, det vi pratade om med dokumentmallen innan är alltså den dokumentmallen som vi använder när vi designar ett live. Där har vi liksom en standardiserad mall där vi skriver in hur livet fungerar. Hur vi hoppas att livet ska bli, ja. Snarare än hur det blir. Eller så här, utgångspunkten för livet så att säga. Sen blir det ju alltid, ett live är ju alltid unikt eftersom spelarna interagerar med varandra. Men det som händer under livet, som Teresa sa, det följdes ju upp på en lektion samma dag. Men jag vet inte om ni tog anteckningar och sånt under livet. Vi brukar försöka fotografera. Just det här projektet var vi jättedåliga på att fotografera av någon anledning. Vi har typ 3 foton med elever på, 5 foton på andra saker. Jättedåligt. Men i vanliga fall så brukar vi fota inte under livet, såvida det inte finns en bra in-game-anledning.
utan vi brukar fota, liksom ha lite så här fotosession efteråt. Och sen brukar vi utvärdera så att man, de som har spelet brukar samlas efteråt och så pratar man igenom vad, hur gick det här? Är det saker som man behöver gå vidare med på något sätt? Eller alltså, är livet trasigt? Eller är det så att det hände den här grejen i gruppen som deras lärare måste veta om? Den sortens grej. Vi har inte en jättenoggrann dokumentation av, alltså så att vi skriver ner vad som hände under livet. Däremot så har vi en skriftlig utvärdering efter varje projekt. Men det är mycket så att vi utgår ifrån det planen som vi har, den skrivna planen. Och sen gör man på plats en utvärdering av, är planen rimlig? Och sen moddar man efter varje gång man har kört. Så sådana livepaket, de här har vi bara kört en gång. Men det finns livepaket som vi har kört väldigt många gånger. Och vid det här laget så gör man egentligen inte moddar, för vi vet precis liksom, hur... Ja, alla dåliga grejer har vi lyckats skrapa bort från dem. Fler frågor? Ja, först är jag intresserad av hur mycket arbete la ni ner på det här? Timmar, tusentals timmar, ja. Oj, det har jag inte i huvudet just nu, men... Nej, vi var lite lata när vi förberedde den här. Vi har ju papper eller så, vi har ju ja, skrivet, men... Jo, det vet jag faktiskt. Vi la ner 192 arbetstimmar totalt i projektet. Och det är både skriva livet, ha möten på skolan innan med läraren, restid till och från, köra varje live. Så en hel dag med de två personerna som kör livet, då är det ju 16 arbetstimmar liksom. Så det rinner ju iväg ganska fort, så det låter hemskt mycket. Men i kalendertid är det ju inte så mycket, för om fyra personer sitter och skriver livet i en hel dag, så är ju det 32 arbetstimmar på en dag. Men när vi har gjort de här allmänna arvsfonden-projekten efter det, för det här var ett av de första vi gjorde, så har vi fått till en bättre arbetsrutin på det. Så nu är vi nere i lite mindre än det på varje. Och vi har också standardiserat dokumentmallen mycket bättre. Men det är vad jag minns direkt ifrån huvudet att det här projektet landade på. Det är ju också någonting som man måste säga om att göra, alltså att professionellt göra live. Då är det ju i princip inte möjligt att göra live på det sättet som de flesta gör när man arrangerar ideellt. Och det är ju bara så det är. Proffslive blir ju generellt sett aldrig så bra som ideella live. Och då kan man ju säga till exempel när ett live som det här Monitor Skepp Celestra, det säger vi att det är ett professionellt live, men det är det ju inte, därför att alltså i den bemärkelsen så finns det massor med människor som har lagt massor med obetald tid. Om man skulle ha avlönad arbetstid enbart, då skulle ett till exempel Krigshjärta Live kosta så mycket så ingen människa skulle någonsin kunna åka på det. Så vi håller ju vårt designarbete väldigt strömlinjeformat. Vi har inte något så att vi sitter och skriver 30 roller som är intressanta, utan vi gör en väldigt enkel form för hur en person själv kan så här fila igång en roll på 20 minuter och så vidare. Det är många sådana lösningar. Uppföljningsfråga. Och det är, har ni hört någonting om vad skolan och mattelärarna tyckte om hur värdefullt var det här för deras utbildning och pedagogik? Jag lämnar över den till dig. Ja, vi gör ju faktiskt en, det är ju som en del av det här projektet, att vi gör en utvärdering med läraren där de får faktiskt betygsätta oss ganska mycket. Nu var inte jag med och gjorde den ut. Jo, det var jag faktiskt. Nu höll jag på att ljuga. Hon var jättenöjd. Hon tyckte att det var ganska svårt. Det var lite lustigt just det här projektet, för det var inte samma lärare som var med och startade projektet, för hon blev sjukskriven tyvärr innan vi började köra. Så det var en stackars lärare som bara blev så här totalt inslängd från noll till typ nästa vecka börjar vi ett gigantiskt projekt i en kulturform som du inte har aning om vad det är. Men hon var tapper och var med och körde hårt, och efteråt så var hon glad. Hon tyckte att det hade varit mycket, just det här samtalsbiten var hon väldigt nöjd med. Men det är också så att de pedagogiska vinsterna, det är någonting som man kommer få se på längre sikt egentligen. För det är ju när man börjar, nästa gång man läser ekvationer igen, liksom, är det någonting som har fastnat, eller liksom nästa termin har det satt något spår. Så på kort sikt var de glada, matteläraren var nöjd, men också lite så här, vi ska se
vi ska se i framtiden hur det blir. Fler frågor? Inga fler frågor? Är det någon som har, bara för att jag är nyfiken, är det någon som har gjort någon slags pedagogisk live eller håller på med det någonting? Jag är nämligen jättenyfiken på att höra, även om det är bara sisådär eller typ lite grann. Kan inte ni berätta? Jag vill jättegärna höra. Micken, var håller den hus? Jag gjorde ett live på höstlovet med mina fritidsbarn. Ja. Typ 12 stycken. Och det var väl pedagogiskt kanske mer att man fick utmanas och typ leka tillsammans i en kontext där tjejer och killar verkligen fick leka tillsammans, så att det inte liksom att det var alla var barn och de hade fått andra roller än vad de brukar ha och sådär. Så att det var väl kanske inte ämnes live men ett pedagogiskt live fortfarande. Spännande. Hur gamla var barnen? 8, ja, tror jag. Ja. 7-8 någonting. Ja, då är de ganska unga. Mm. Hur blev du nöjd med hur det gick? Barnen pratar fortfarande om det, fortfarande 1,5 år senare. Ja. Och tjatar på mig om, jag har lovat att de ska få ett rymdlive. Åh, härligt. Men det har inte riktigt blivit av än. Så att det är lite därför jag sitter här och blir inspirerad. Verkligen. Det, jag tror att det var Holger där bak också ville, eller hade någon erfarenhet. Ja, väldigt lite. Jag har försökt göra någonting som mer liknar friformsrollspel om franska revolutionen. Ta de olika fraktionerna, ge dem lite personlighetsdrag men sen framförallt mål som ska försöka uppnå i förhandling då i bollhuset. Kul. Jätteroligt tyckte jag. Det tyckte inte de. Nej, det var folkhögskoledeltagare som hade varit på allmän kurs i några månader bara. Inte kände varandra jätteväl. Många från väldigt trasig bakgrund. Som aldrig hade pysslat med rollspel eller rolltagande egentligen alls. Så det föll ganska platt tyvärr. Men jag lade ner väldigt lite tid på förberedelse. Och det här att introducera rolltagande, rollspelet som form. Och det är väl det som behövs. Det var min lärdom då. Sen har jag inte försökt igen. Men sen det kan ju vara väldigt svårt också om man har en grupp där man inte känner varandra. För off i spelet så är det väldigt mycket att man försöker pejla av vem är de här andra. Även om man har träffat dem flera gånger, men om man inte känner varandra väldigt bra. Och det kan ju sen påverka liksom, om man känner att man verkligen så här kan gå in i spelet och spela det fullt ut. Sen tycker jag också att det är ju lätt att det blir lite så här rosenskimrande när man står och berättar så här. Och jag tror att vår förväntningshorisont på... Nu, ibland så faller det platt. Jag har också varit med när det bara varit så här katastrofprojekt. När det bara var så här, den här gruppen skulle inte vara på ett live. Det var inte en bra grej. Men också även grupper som jag skulle beskriva som så här, men det här gick ju rätt bra. Det här var en jätteintressant och givande dag. Då är det ju så här, den här tjejen som har sagt att hon hatar live och att vi är dumma i huvudet 5 gånger. Jag såg nog att hon tog lite roll där, mellan 2 och 2:15. Ja, så är det ju också ibland. Och vi är ju rätt förhärdade, eller har blivit så, att ha att göra med. För det är verkligen otroligt annorlunda att jobba med folk som inte är lajvare. Och det är jätteannorlunda från grupp till grupp. Vi har ju ett projekt där vi sätter upp live på Historiska museet. Så det kommer dit nya klasser från Stockholmsområdet. Då. Kommer dit, har en heldagsgrej och sen så lajvar vi på deras borggård. Och där... På det sättet, då är det ju varje gång en helt ny klass och det kan vara både högt och lågt. Vissa klasser verkligen har, allting bara klaffar, funkar superbra och man kan inte ens se att de aldrig har lajvat för. Och vissa klasser så är det så här, man är helt trött när dagen är slut för man har bara försökt få alla att spela. Någon hade en fråga eller uppföljning? Jag tänkte bara fråga ifall ni har tänkt ha någon ny lärarintroduktion för den, för jag missade den som var. På Historiska? Jag vet inte. Du har varit kontaktperson för Historiska museet där. Det är jag inte längre. Men det tror jag inte alls är omöjligt. För de kör ju sina lärarkvällar liksom på lite då och då. Och de är ju rätt pepp på att ha med live-grejer. Så. För det här är ju ett projekt som de har satsat ganska mycket på också. Och
Men jag ska hälsa dem att du har sagt det. Så blir de jätteglada. Kanske man kan se till att det händer. Mm. Jag tänkte en lite mer framåtsyftande fråga. Liksom, vart är det här på väg? Är det här någonting som kommer växa explosionsartat de närmaste 5 åren? Eller är det liksom, är det, alltså, hur ser intresset ut i skolorna? Är det ett jättestort sug? När kommer det till Stockholm? När, liksom, för att jag menar, liveverkstaden är ju väldigt baserad i Västerås, som jag har förstått det. Mm. Det finns ett ganska stort sug. Vi kör ju i hela Mälardalen. Förut var det i princip bara Västerås. Nu är vi ganska mycket i Stockholm och i Kumla är vi nu och en massa ställen. Och det är också så att liveverkstaden Väst har startat och det är ett annat företag, men de är liksom som ett systerföretag med oss, också en ekonomisk förening. Och det är alltså Sara Podda och Josefin Westborg heter de som driver det i Göteborg. Och där håller de på, där de fortfarande lite i uppstartsfas. Men det går ändå ganska bra. Så. Det som är det stora problemet skulle jag säga, alltså det finns ett väldigt stort sug efter upplevelsebaserat lärande i stort ute i skolor. Det är många lärare som är väldigt intresserade av det. Många lärare, när vi är ute på mässor och sådär, då är det sådär, åh vilken rolig grej, men hur ska man betala? Så det handlar ganska mycket om var pengarna kommer ifrån. För tillfället så finns det en ganska bra lösning för det. Men tyvärr så är Skapande skola, det är lite så här, många skolor vet inte om hur det funkar. Det är lite infrastrukturen för Skapande skola-bidraget är lite svajigt på sina ställen. Så där är det ju så att live som form är otroligt resurskrävande. Det är asdyrt med live. Eftersom att det är så, alltså en pedagog per 15 barn utöver den pedagogen som var kvar i klassen. Det är ganska många pedagogtimmar. Vilket gör att det är mycket, mycket dyrare att ha ett liveprojekt än att ta med barnen på en teaterpjäs. Så det är liksom den balansgången som är. Folk gillar live. Just i Västerås så gillar de det otroligt mycket. Vilket ju har att göra med att vi har kunnat utarbeta någon slags... vad heter det? Ja, men ett nätverk. Och Västerås stad har ju varit en väldigt bra kund för oss. De köper ganska mycket projekt. Och de Västerås stad satsar väldigt mycket på aktiviteter som ska vara gratis för ungdomar. Så de pröjsar. Liksom. Men det här är inte så här, vill du bli rik, starta ett livepedagogföretag. Det tror jag inte att det är någon som inbillar sig heller. Men det här är någonting som håller på att hända. Det här är liksom ett yrke som håller på att bli någonting, skulle jag säga. Ja, man får ju bara gå på sin egen magkänsla. Men det finns ju liksom... Det har hänt saker de senaste åren på den här fronten. Norrmännen, alltså några norska liveare som jag känner, de håller på en del med pedagogiska live. Har gett ut en bok som heter Playing the Learning Game som handlar bara om pedagogiska live. Och i Danmark så har de ju Österskole Efterskole som är en skola som bedriver all sin undervisning bara i liveform. Så... Genom sådana saker som prolog, som där man liksom utbyter erfarenheter, så växer ju det här också. Mm. Jag tror ju att det ganska mycket är en fråga om att det är liveare som har blivit vuxna, så att säga. Som har, alltså det är många som har varit väldigt aktiva i live under hela sin ungdomstid. Och sen utbildar man sig till lärare eller till pedagog eller vad det nu är. Och så får man lite så här, alltså det här är ju kombinerbart. Och vi är ju några stycken nu, helt enkelt. Mm. Fler frågor eller kommentarer? Nej. Nej. Det var det om mattelivet och lite om pedagogiska live i allmänhet. Mm. Jag tänkte köra en riktig sån här ful reklam på slutet, fast jag ska behärska mig lite. Liveverkstaden, vi kommer alltså ut till skolor. Är man nyfiken, om man till exempel jobbar som pedagog på en skola, så kan man kontakta oss. Vi har en hemsida, liveverkstaden.se. Vi fortbildar också pedagoger till så inspirationsdagar, göra sitt eget live, göra bättre live och så vidare. Och gör rent av numera även vuxenfortbildningar där man inte alls behöver jobba med barn eller ha ett pedagogiskt yrke. Utan det är rena så... Ja, vi har en kurs som heter Effektiv kommunikation till exempel, som handlar om
hur man arbetar tillsammans på arbetsplatsen. Så spana in oss. Vi är asbra på det vi gör. Vi kommer hänga kvar här lite efter föreläsningen om någon vill ställa lite frågor efteråt. Tack så mycket för oss. Ja, tack.